Nu hörni, är det bara en halvtimme kvar på det gamla året. 1895 började man fira tolvslaget på Skansen här i Stockholm. Anders de Wall läste då Tennysons berömda dikt Nyårsklockorna. Och vill man höra hur det gick till så går det faktiskt bra i tvåan imorgon klockan 16.55. Georg Rydeberg, Jarl Kulle och Margareta Krok fortsatte sedan den gamla fina traditionen. Och sen 3 år tillbaka är det nu Jan Malmsjös magnifika stämma vi får lyssna till. Vi lämnar över till ett gnistrande vintervitt Skansen. Och hjärtligt välkomna till Stockholm denna vackra, kalla och vita nyårsafton. Men visste ni kanske inte att man fortfarande kan åka häst och släde här i huvudstaden precis på samma sätt som man gjorde den gången där den här traditionen började, att man skulle gå upp till Skansen och fira nyårsafton. Och på Solidens scen står Midvinterkören. Ja, det är rätt. Passa på nu att klappa i händerna och stampa i fötterna ordentligt, för det behövs denna kalla nyårsafton. För trots att det inte längre visserligen är 18 grader kallt som det var i morse här i Stockholm, så är det rejält kallt och blåsigt uppe på Skansen. Och trots det så har tusentals människor samlats här precis på samma sätt som man har gjort det i över 100 år. Fryser ni? Jag kan säga att ni kanske inte fryser nu, men ni kommer att frysa om en stund. Ska vi köra en sån här, så vi får igång blodet i händerna och fötterna? En sån här raket, ni vet, som man gjorde när man var liten. Är ni med? Är kören med? Då kör vi då. Nu då. Så där ja, nu känns det väl lite varmare och skönare. Välkommen ska jag också säga till alla tv-tittare som sitter där hemma i stugvärmen. Det här med att sjunga när det är så här kallt, det är väl inte så svårt. Men att spela saxofon, det kan jag tala om, det är väldigt knepigt. Och Anders Paulsson som alldeles strax ska spela för oss, han har berättat att från det att han springer från sin varma loge till det att han börjar spela, får det inte gå längre än 20 sekunder, för sen är det kört. Ja, så vi måste hålla tummarna för honom. Och Anders Paulsson, han debuterade i New York, ett Carnegie Hall, för 10 år sedan. Han gick i skola där på Manhattan School of Music. Han har spelat för Nelson Mandela i konserthuset i Stockholm. Och tidigare i december så spelade han för Nobelpristagarna i medicin. Han skapar helst klassisk musik för sin sopransaxofon. Men ikväll så ska han börja med att framföra en vaggvisa. Så vi säger lycka till i kylan och välkommen Anders Paulsson!
Ja, nu Anders, nu måste du berätta lite. Var det verkligen så här riskfyllt som du sa? Hade jag inte blåst luft precis hela tiden så hade det bara blivit one note samba, en enda ton. Vad är det som händer menar du när det blir så kallt? Kondensen, när man blåser genom instrumentet, fryser. Och de översta hålen är så små, så att det går alltså på några sekunder så sitter en isbit där istället. Och då blir det, låter som ett bilarm istället. Men det kanske folk hade trott att det var någon ny komposition som du hade skapat. Ja, det skulle man kunna tro. Men är det där någon lämplig nyårsaftons instrument då? Ja, det är så här kallt så är det sport alltså, det måste jag säga. Men det, ja, ni är värd en applåd för det här va? Ja. Då måste jag fråga dig så här, jag berättade förut vad du hade gjort lite grann. Nu kan du väl, vad har du för planer i framtiden? Ja, närmast så ska jag spela en konsert som Sven David Sandström har skrivit för mig. Och det är i februari. Så det är många toner. Fantastisk musik. Inomhus? Inomhus. Lycka till då. Tack så mycket. Då har det blivit dags för en artist som har stått på den här scenen många gånger. Loa Falkman! Vänligt. Ja. Ja, Claes. Jag menar Loa. Kära Maj-Britt, det är så roligt att vara här. Ja, men du, vad tycker du om vädret och temperaturen? Det är så oherrans hett. Jag kommer att ta mig om en liten stund. Ja, det är bara för att du har klätt dig lite för varmt. Ja, just det. Det är svårt. Nej, men annars är det väl inte, det rör sig säkert inte om mer än 40 graders skillnad sen du var här sist. Nej, vi sjunker i graderna som det heter. Nu kan det finnas de här i publiken, förstår du, som inte har en aning om att du faktiskt också sjunger utan de tror att du är skådespelare. Kommentar? Ja, men det är lätt att tro. Jag har ju faktiskt bara sjungit i 30 år så att det är inte så lätt att veta faktiskt. Nej, men man kan väl säga så här att du förekommer mycket på tv, på film som skådespelare. Jo, det stämmer. Det var väl en liten stund på TV5 som, under julen som jag inte förekom. Men nu ska jag försöka köpa mig lite tid också där. Så att, det var lite irriterande. Men att du nu har ägnat åt skådespeleri, är det någonting som har kommit med åren? Får man säga. Menar du? Nej, men med tiden. Nej. Jag menar med tiden. Har nej då, det tiden, eller det var någon... för en gångs skull hade jag strategi i livet. Och det var nämligen att bli skådespelare, operasångare och dansör. Och så jag började på teaterskolan på Kalle Flygare. Tack för den lilla applåden där. Den var väldigt liten men varm. Och sen så kom jag in på operaskolan och sen löste jag det här med dansör. Så att jag gifte mig med en dansös istället. Så man får vara lite praktisk ibland också. Men tänker du... Jag menar, jag tänker inte dansa, nej. Du såg så livrädd ut. Jag tänkte fråga om du tänkte sluta och sjunga och ägna dig mer åt skådespeleri. Nej, jag tänkte börja sjunga nu. Om det är okej. Okay. Det får du absolut, ja. Vad hade du tänkt någonting? Ja, jag har en liten sång om vintern. Om... av Gustav Holst som heter In the Bleak Midwinter. Så oerhört passande. Ja. Varsågod, Loa Falkman. As the harvest.
Hon är född i Luleå och när hon blev Jenny-Lind-stipendiat 1984 var hon en av de yngsta någonsin. Sitt stora genombrott fick hon i början av 90-talet i rollen som Christine i Phantom of the Opera på Oscarsteatern här i Stockholm. Sen dess har hon sjungit på många scener här i Sverige och även i Florens. Välkommen tillbaka, Elisabeth Berg! Tack så mycket, Elisabeth. Jag tänkte höra med dig lite grann, det där med Florens lät ju väldigt spännande. Vad har du gjort sedan dess? Ja, däremellan har jag sjungit mest opera och även massor med konserter och så vidare. Sen har jag fått barn. Också en stor sak. Mm. Och vad ligger i framtiden? I framtiden så blir det en bohem i Malmö som kommer nu närmast. Mm. Så spännande, tack så mycket. Nu är det en applåd. Ja. Nu återstår bara 5-6 minuter av anno 2002. Och för 25 år sedan exakt så startade Sveriges Television de här sändningarna på nyårsafton här uppe på Skansen. Och förutöver ni som är här och alla ni som sitter hemma och tittar så vet vi att det också finns tusentals svenskar som tittar på oss runt om i världen via SVT Europa. Och ni kanske har det lite varmare där ni är, men ni har faktiskt missat en av de mest fantastiskt sagolikt vackra vinterdagar med det vitt och kallt och soligt här hemma i Sverige.
klocka. Ring i bistra nyårsnatten mot rymdens norrskens sky och markens snö. Det gamla året lägger sig att dö. Ring själaringning över land och vatten. Ring in det nya och ring ut det gamla i årets första skälvande minut. Ring lögnens makt från världens gränser ut och ring in sanningens till oss som famla. Ring våra tankar ut ur sorgens häkten och ring hugsvalelse till sargad barn. Ring hatet ut mellan rik och arm och ring försoning in till jordens släkten. Ring ut bekymren, sorgerna och nöden och ring den frusna tiden åter varm. Ring ut det meningslösa våldets gatularm, men ring till allas hjärtan skapar glöden. Ring ut den stolthet som blott räknar anor, förtalets lömskhet, avundens försåt. Ring in det rätta på triumfens stråt och ring till seger, mänsklighetens fan. Ring, klocka, ring och seklets krankhet viker. Det dagas, släktet fram i styrka går. Ring ut det tusen krigens år och ring in den tusenåra fredens rik. Sex, sju, åtta, nio, tio, elva och tolv. Gott nytt år alla! Överallt i hela Sverige och ni. Oh.
did you get what I just said? All is yes, all is all right. Have you seen the fruits now? Kan en sån här vara värd? Kanske 500 kronor. Inte mer. Kanske 1000 kronor. Inte mer. Åh, vad du är jobbig. 2500. Okej. Gott nytt år! Vill vi här i ettan och tvåan som jobbar ikväll också önska er tittare. Klara, vad händer med er tvåan ikväll? Jo då, om 35 minuter så kan ni låta er champagne bubbla i takt med Offenbach med Ann-Sofie von Otter från Châtelet-teatern i Paris. Och det börjar alltså om 35 minuter i tvåan. Och här i ettan ska vi nu få en parodi på ett riktigt rymdäventyr. Många specialeffekter och en hel del ganska ruskiga scener faktiskt. Mars Attacks från 1996. Skål!